allesammans och välkomna till en ny video! Idag så är det 8:e, här är på toaletten. Sitting on a toilet. Sitting on a toilet. No flush. Nu så har vi vaknat till liv. Efter många om och men. Efter många om och men som sagt. Pappa önskade sig julklapp upplevelse och då fick han åka på en linbana av mig. Nu ska vi göra? På väg mot linbanan. Och här är sol. Det är liksom varmt i jeansjacka, då vet man att man lever life. Sommar och sol och vi har kort tajt kjol och jag vill ha dig, Markoolio. Det var soligt, så jag var tvungen. Nu går vi här i Farleystranden. Alltså det här är så himla trevligt. Gud, jag saknar dem verkligen. Eller det här är liksom... Det här är bara så. Tiden går typ i en linbanestation. Så åker vi ut och till en annan. Jättefint, det här har jag aldrig varit förut. Hade du kul igår eller gumman? Ja, det är mycket trevligt. Shoutout till hon tjejen från Venezuela. Berätta vad jag sa natten när jag gick hem. Får jag fråga dig? Vad har vi några fler syskon? Hade vi det? Jag tror inte det. Nej. Min son frågade du? Nej. Nej, jag tror inte. Sen jag vaknade i morse och bad mamma mig torka bort mina matrester i badrummet. Ja. Minns du det också? Alltså jag minns att jag tog i duschen i natt bara att få bort mina spyr så jävla länge. Så äckligt. Men tack vare det så mår jag ändå bra idag, så det är ju skitbra. Ja, du lever och du är inte blind. Nej. Och jag är en bra förebild. Emilia lät som inte gick absint. Det är ju skitbra, och du också. High five. Va? Nej, jag hade jättetrevligt med oss inte igår. Det här var en jättetrevlig fylla. Jag drack en halv vodka flask och lite absint. Det var inte det. Ja, jag hade kallat. Jag vet inte varför, jag tänkte skulle gå ut och så här jag kul att jag bara hällde på mer och mer och mer och så. Nu kör vi, nu kör vi, nu kör vi! Are we excited? Mamma, det här går jättelångsamt. Ja, men det kan man slänga den här, den är lite malig. Har du ett bete? Michi fixar. Ja, men den går jättelångsamt. Men det är bara långsamt när ditt ben går av. Alltså det är riktigt. Det är så här jag har läkare som mamma. Wow. Hon lever längre för att de har mammor. Gifta vänner väl längre, ja. Om de har någon som bor på sjukhuset. Är det så seriöst? Wow, hörni! Det här var jättemånga hus! Ja men kolla, stan ser helt annorlunda ut härifrån. Vad fult det ser ut. Mm, det där parken är där, det är där vi bor nu. Där är det så här, man sätter lite brunt med träd. Men gud, mamma, det var ju verkligen inte mycket parker. Det ser helt kaos ut. Den där kyrkan gick förbi igår när jag skulle positiva nu. Vi är uppe här på toppen! En fyr här. Så man tittade ut och varnade stan. Vi måste lyssna på rockkillen först. När det kom olika fartyg. Fucking... Men Katalonien gjorde revolt 640-652. Det är jättelång revolt. Ja. Då bestämde... Jag vet inte, i 12 år. Då bestämde sig regeringen här. Ja, han är lite av en målsikt på mig. Mamma pluggar i sjuksköterskeprogrammet nu, men du fick inte vara student för du är äldre än 29 år. Ja, men det blir billigare för att det är billigare på gratis. Mamma lägger fram studentkortet liksom, men det gick inte. Sorry boy. Var det fint? Kolla båsen där då, han sitter där på.
Han vill flyga med kulan. Måste den det? Oj, här var det ju snyggt. Vi fick filma en fin video. Vi har anlänt till ett sushi-ställe. Till ett döner-ställe. Vad duger man? Jag har en döner med pinja. Mm. Vad har du? Jag har en vanlig döner, en klassiko. Oj, oj, oj. Ah, ja, alltså, nu är vi här på Tubleros. Ska åka tuben hem. Men här har de laddningsstation för mobilerna. Och det funkar. Vad tycker du om bajsen? Han luktar att bo här. Jag är mer en sån här naturmänniska. Okej, jag är inne i ett provrum. Man ska verkligen med överallt. Min familj tog hunden på tunnelbanan hem. De middag skulle plugga och grejer ut för man skulle på med pappa ska upp på någon match kanske. Men jag stannade kvar i stan. Så jag är här och hoppas att egentligen vill jag bara gå hem istället för att åka tunnelbanan hem. Men sen så gick jag efter lite affärer. Nu är jag inne på H&M, hittade de här kostymbyxorna. Jag har faktiskt kollat på dem via appen förut, då var de tyvärr slut. Men nu hittar jag dem här. Det är lite spänn här och sen så jävligt flowy. Hittade den här tröjan som är lite såhär smock här, lite fest men ändå how to funka till vardags. Ja, kanske lite krydd, eller kanske lite översatsigt till vardags. Här har vi en andra, nu har jag förvisso konstig BH, men jag vet inte om man kanske ska ha så här. Lite oklart. Men en röd tröja i alla fall. Alltså herregud vad jag finner på H&M, jag kommer att ha en hal när jag kommer hemma. Så jag hittade så mycket nice, och nu blir jag två knockos. Det är fan halva pris, de har 22. Skitkul, alltså åh det är så jävla nice att vara här nu med liksom här bottar och bara massa här. Man behöver tro att funkar och man går runt och verkligen känner sig som hemma. Alltså, vi är på El Corte Inglés nu. Jag har köpt knockon. Nu ska vi försöka gå hemåt. Jag var fan på H&M i typ en timme, alltså det var så jävla sjukt. Fan, så mycket bra saker. Så är hemma, vi runt den här, men det tog väl typ 2,5 timmar längre än min familj. Men det var fan värt, det hittade så jävla mycket bra vi på H&M. Och det jag har lite här. Jag ville egentligen ha lite mycket på den Berry eller Winter kolla, men jag hade knäppt knockon och kom inte in med drickan. Men ja, ja. Kanske snarare behöver prata med min lilla ekonomi att jag inte vill det. Jag har i alla fall köpt alltså, allt på rea. Först, den här visar jag väl lämna på i butiken. Ja. Det är en tröja, ser ut så här. Röd blöjs, lite tunn, kostar 8 euro, så typ en hundring. Eller lite mindre än 100 spänn. Puffiga ärmar, ja, det såg ni på. Super nice, bara så här. En jävligt bra att ha tröja. Sen har jag inte provat på, så att det, eller alla träningskläder jag inte provat på, men jag hoppas att de passar. Det kostar egentligen 18 euro och nu kostar den 12, så det var inte liksom brutalt billig, men ändå, man behöver alltid nya sportbehovar. Lite så, fett nice. Så där kan man ju ha och bara lounge runt i också. Sen köpte jag den här träningströjan. Lite annorlunda cut på den. Den ser liksom ut så här i bak. Alltså den var liksom mycket smalare, men inte ändå brottare. Jag kan inte helt testa på, jag hoppas att den passar. Den kostar 5 euro istället för 13. Så lite mer än 50 spänn liksom för en tröja. Jävligt nice. Nu köpte jag ett underklädesset, alltså 8 euro istället för 20. Och då är det först den här braletten. Det är liksom lite, gud vilken, alltså, kom ska jag igen. Satin, jag vet inte hur det syns alltså. Kanske med lite så här, satin. Och sen så spets. Och sen så är det som ett tjockt liksom band runt. Det är ingen knäppe utan du drar på den. Och sen så. Och till det var det matchande trosor som så. Sen köpte jag en sportbh. Och den här har ju lite mer support, men inte brutalt mycket. Det är som ett hårband här nere. Så. Och sen så är det brottarygg med lite nät. Och den här kostade 10 euro istället för 25. Sen köpte jag den här toppen, den här ser jag också på. Den har lite mönster. Den här kostade 10 istället för 20. Och sen köpte jag mockasinbyxan då som ni såg. Och den här kostade, jag vet inte om det här är rätt pris, men på det här står det 14. Men det här tror jag bara att någon kan satt på alltså. För sen så, för det finns ingen prislapp. Men han skrev in det, för det, de gick in som typ 24. Och sen såg han den där och skrev in 13,99. Så 14. Så det är 150 spänn för på nice kostinbyxor. Alltså jävligt bra, den här är ju helt sjuk här med. Jag vet inte som inte. Sen köpte jag här för 3 euro, det är en hydrating face mist. Så trevligt, jag blev bara såhär
Det här är ju så jävla nice. Luktar lite helt fräscht. Lite aqua typ. Och sen sist ut köpte jag det här. Det vet inte vad det kostar i originalpris, men det kanske inte är jätteintressant att veta. 13, oh, jävlar vad dyrt. Det är fan ovärt. Sen köpte jag den här, det heter Artist Edition Brush Trio. Och det är 3 sminkborstar för 4 euro istället för 15. Så jag allt för den här lilla halen. Jag anser att jag fortsätter fråga ett tag till, men kommentera gärna vilken plagg inte om näst, det skulle vara kul att veta. Här har vi linnet då. Passade ju jättebra. Alltså det där var ju jättefint. Jag kommer nog mest använda det som alltså till vardag, eller vad man säger. Det är skitbart med liksom smycken till och sen dekorskurning. Och sen här har vi den här röda tröjan. Alltså den står ungefär i butiken. Och kostymbyxorna. Skitbra. Jag håller på att göra en thumbnail. Fattar du väl? Nu är det middag. Vem har lagat maten idag då? Ja, det är jag. Och Pontus. Hjälp mig. Mm-hmm. Och skrot det här också. Men då är sushi till mig? Mig och dig. Mm-hmm. Pappa, tänk oss. Är det fel eller? Nej, men jag vill ha lite vanlig mat också. Jag kan ta gärna lite sushi. Ja, vi kan dela. Okej, vad bra. Jag tror det var så obligatoriskt liksom. Så lite kyckling, kav, grönsaker, mat, livet på dans. Salladen har Pontus gjort, den här. Med tomaterna också. Och där borta är oliver. Och sen har vi potatis där, och det gamla och nya. Och så har vi, här har vi en speciell korv som är väldigt god, som är härifrån. Och så har jag stekt kycklingfilé med såna här små, som är kryddan. Så kycklingkorv. Kyckling, potatis och sen lite ris. Mm. Ja. Det var lite. Ge mig high five. Lite soja. Bra jobbat, gumman. Mm.